dirty kind of Oh yeah. Fronten och ja, men du inte vet hur man liksom, alltså den står i världskiktet och så tittat på IS var liksom det 800 bort, så är det en bil som IS kontrollerar och så är det i världen uppställd så han bara går upp och tittar och så idag finns ju Lucia-dagen, ferie, advent, nyårsafton 11 september, kebabens start. Jag ljuger inte. Nej, jag tror det. Då kunde det, man instifta såna här dagar. För det ser ju mina släktingar, alltså här, att det är Sverige. Ja, kan inte stå där. Speciellt då när man läser på, vi har någonting som heter BMW Community Board där folk skriver en slags community, alltså en plattform för att ja, precis samtal, ja där de visar filmer om hur det ser ut, allt som är bortblåst inne i Road Town som är I have taken it upon my authority to revoke your access privileges to the mainframe system.
Johansson. Och hans bilder kan man väl säga, vi ska reda ut även det här. Vi tar kontakt med honom lite senare. Han har en starka suveräna stater som samarbetar för sina syften när man har gemensamma syften och för att uppnå specifika resultat eller utfall, inte på basen av ideologi eller för realism. Just kanske stanna upp innan och fråga sig själv, vad vill jag berätta med min bild? Vad är ett budskap? Vad vill jag förmedla? Och känner man att man har blivit...